finns inget annat kommunism än Klara. Jag tycker inte du ska träna, jag är så trött på att du bara pratar hela tiden. Men någon måste våga opponera sig. Ja, men det förstör ju hela undervisningen. Lär dig skillnaden mellan en privat och en politisk revolution. Och red ut din senpubertet och ditt faderskomplex innan du ens har en åsikt om Marx och historien. Men Klara! Hej. Det där var imponerande. De nya revolutionärerna, va? Jaha. Plockar borgerlighetens frukter från kunskapens träd. Och betalar med kapitalistfarsors pengar. Du är på arkeologi, eller hur? Ja. Så du är intelligent trots allt. Vad menar du? Jo, men du vet väl vad de säger om vackra pojkar? De är korkade. Nej, det är fel. Det är vackra flickor som inte kan vara intelligenta. Ja, du måste ju vara ett undantag. Det finns så många inriktningar. Just nu läser jag om forntida mytologi. Och jag tror att myterna har en djupare mening. Om en psykologisk och terapeutisk mening. Om du vill förstå mänskligheten så måste du studera ens myter. Vilken lång och vacker flicka du var. Hon är snart färdig doktor. Psykiatriker. Åh, fan. Hopp. Nej, men kliv in här. Ja, jättegod mamma. Klara, lite min fisk. Tack, det smakar utmärkt. Jag är nöjd, tack. Men du borde äta ordentligt. Ser ut som du skulle kunna behöva det. Jag tar lite till, Karin. Om du vill, Klara, så kan jag visa dig varvet sen. Det vore trevligt. Vad är det för någonting som du läser, Klara? Psykologi. Mm-hmm. Nu läser jag om forntida mytologins påverkan på terapeutiska processer. Det är faktiskt väldigt intressant. Absolut. Kom på min bokhandel. Så, Klara, nu får du ta och berätta lite om dig själv. Var kommer du ifrån? Kristinehamn. Pålssons sågverk. Fantastiskt furu där uppe. Hur länge har du bott här? 8 år ungefär. Så länge? Har du några syskon? Isak, vad ligger i slipen? Det är en gammal guldhornsnipa som håller på att byta bord på. Herr Bengtsson. Tack. Vill du ha hjälp att torka? Nej, det behövs inte. Jag vet att du tycker illa mig. Vet du vad? Du tycker att Simon förtjänar något bättre och jag håller med dig. Gracias.